Tjenare allihopa. Nu ledsen för att inte ha gjort några videos på ett tag. Men vi har haft fullt upp med att förbereda med skolan och allt där. Jag har även Måns i Skype här. Säg någonting. Så vet inte hur Slender ska vara ett skitäckligt spel. Sett med andra spelare faktiskt. Jag har aldrig prövat själv. Eller alla mina gubbar i sten så här. Det är en bättre försvarsställning. Precis som de. Han kommer efter andra sidan. Så det är bara att du väntar. Ja, där borta är en sten. Det brukar finnas en sida. Papper, det vill säga. Ja, papper då. Teckningar. Japp. Lätt efter ett hus. Jag har redan varit där. Jag gick inte in i huset. Det skulle du göra. Men det var ju bara vid. En tankgrej som lyssnade, eller vad man säger. Åh, det är han! Något hände! Han är här någonstans! One Slenderman, one
not leaving. I'm going into that house. Hopefully we will find a living there. Because he's standing right. Oh, it's not a portal. Nu var det lugnt. Jag har bara hittat en page. No, please don't fuck my asshole. Why are you doing this to me? I haven't done anything to you until you fuck me. Please don't teleport anymore, because you're so fucking scary. I guess I can go back or whatever. Oh! Oh, run, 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 run. Är du död? What is that fucking Nej, jag är inte död än. Jag vill bara hitta två pages så kan han vara så jävla snabb. Och ett stort träd, kanske hittar en tredje där. Var är han? No wise, bla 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 bla. Please don't stand behind me right now. Woo! I can't see anything, I can't see anything, I can't see anything! Spring då! Slander, I can't see you. Where are you now? I am fucking stuck! He will rape me in the bed. Ah! Oh, jag ser vad det springer, vad händer, vad händer? Oh shit, oh shit, oh shit. Oh. Jag vet inte vad han är. Var är han? Jag ser ingenting, jag ser ingenting. Like, favorite, and subscribe. And please rate and comment if you. Varför pratar jag engelska? Jag vet inte. Gilla, kommentera, rata, prenumerera, vad som helst. Säg till om ni vill ha mer av det här än något annat spel. Hej då.